Ingvar Nilsson som har mycket att berätta om. Och nu ska vi ställa frågor till honom. Han har inte bara ett koncept att vi går ut på, utan det är öppet för alla att ställa frågor. Så att vi lär oss gemensamt. Alltså, är på gång. Jag har varit på gång. Nu hälsar vi Ingvar Jotter välkommen. Nej. Jag var född en gång i tiden på Fredrikstads gård, 1921. Mina föräldrar var stakar på Arlöv. Vi bodde på Fredrikstad till 22-23. Sen så med stakarlivet, man ska ju byta arbetsgivare för man tror ju alltid att man går bättre. Så mina föräldrar flyttade till Arlöv, Arlövs gård och där. Där vi bodde nära Fyrmärsö. Så flyttade vi till Skarhåsjö och bodde där på två olika ställen där. Men då var far inte statare. Då började de bli byggnadsarbetare istället där för att det skulle bli bättre här. Nu så avfyllda av en särskild anledning så fick vi flytta tillbaka till Oxie 1927. Det var egentligen en tråkig historia som gjorde att det blev så här. Min mor hade en syster som hade dött i spanskan 1919. Och då hade min morfar och mormor tagit hand om deras barn som de hade här i Luxie. Min mormor dog. Och då fick inte morfar ta hand om barnen här. Utan de skulle ha en annan en förmyndare och annan vårdnare. Då gjorde man det i försöket och det blev verkligen också att mina föräldrar fick köpa morfars torp och flytta till Oxie mot att han fick bli inneboende där och att mor till hand om barnen. Eller hjälpa till till hand om barnen. Mor hade ju några barn själv, hon hade skött själv. Och tänker när jag berättar det här så tror folk inte att det är sant. Vi bodde i mor och far och sju barn i ett rum. Ett rum på 16 kvadratmeter. Och det rummet var samtidigt kök. På det sättet bodde vi. Så bodde vi i fyra år. Sen fick vi förbättringsbidrag och så skulle vi bygga om det. Därför faktiskt att det är en rent otrolig historia. Man berättar, när jag berättar så sa folk att det ljuger, men jag har ju liksom bildbevis på hur vi bodde. Det är en liknande presentation av hur jag, ja, min egen historia. Sen historien här som jag skulle berätta. Vi var samlade här i november månad när DU 18 höll ett föredrag om Oxies historia här. Och när det var färdigt så frågade jag till mig vad tyckte du om Oxies historia? Ja, det är klart det var väl intressant i och för sig, men jag trodde att det var lite mer närhistoria som han skulle berätta. Och det var helt mycket av det han berättade här. Så sa Öka, kan du inte ställa upp och hålla ett föredrag om Oxies historia? Så det kan jag inte, det kan jag inte. Men så om du vill, sa jag, så kan jag ställa upp på en diskussionskväll eller en samtalskväll där vi pratar om Oxies historia. Där jag redovisar lite grann av det jag vet och där vi sedan ställer frågor. Det är därför jag står här idag. Och som sagt, mitt Oxie, det jag kommer till att prata om, det är min erfarenhet mellan 30- och 40-talen, gamla Oxie kommun, den lilla Oxie kommun, och sen
som innefattade naturligtvis utanför byn här, i Fredrikstads gård, stationsområdet, Tuva by och Tuva, det gamla Tuva där. Så det tänker jag och hålla mig till. Uxie kommun, den lilla Uxie kommun, blev förklarad som kommun 1862. En av de 2400 kommuner som kom till då. Samtidigt kom det 80 städer och 8 köpingar. Och de landskommunerna, de 2400, de var baserade helt enkelt kring, efter församlingen kring kyrkan. Och det är förhållandet kommande i 90 år till 1952. När man fann att vissa kommunerna var för små för att kunna göra arbete för oss medborgare här. Då blev en så kallad Uxie storkommun då när vi lockade och busar kom med. Ja, Uxie kommun på den tiden på 30-40-talet, ja, det var ju huvudsakligen lantbruk som man levde av här. Gårdar av olika storlek. Från Fredriksberg rätt många tunnland, jag tror jag har det någonstans här, 600 tunnland ungefär. Gårdar sen av olika storlek, ner till 4 torp, där jag sa att mina föräldrar ägde det ena. 4 torp om vardera 3 tunnland. 3 tunnland som skulle försörja en familj, det var helt omöjligt, men de fanns där. Och det är torparsystemet, det var ju egentligen någon slags statarsystem som lantbrukare hade. De betalade årsavgiften i form av dagsverksamhet. För att vissa jobb på gårdarna som torpen var avstyrkade från. De här 4 torpen var avstyrkade från Kristineberg, som i sin tur var ägt av Skafö gods här. Var låg det som det topp du bodde i? På gamla Svedalavägen. Mitt i Blankebäckvägen, där den går nu där. Huset där var mitt gamla föräldrar. Ja, Uxie kommun på den tiden. Jag tror att det var baserat på lantbruk, men visst fanns det annat också här. Jag brukar säga det att när man körde från Malmö och de kom till Uxie här, där bodde först slaktar, som var viktiga. Sen nästa hus, där bodde skräddar, som var viktigt. Sen det tredje huset, där bodde tvätterskan, som var en väldigt nödvändig grej för tiden här. Och där bodde snickaren, vagnmakaren, som gjorde vagnar till bötterna här. Och sedan var det smedjan som samarbetade med snickaren för att kunna göra hjulet till vagnarna här. Rinnat, man kan se det på bilden där uppe. Rinnfarten från Malmö. Efter det kan vi visa det. Här uppe? Ja. Då kommer vi från Malmö. Och sen ligger den längs den sträckan fram till Kyrkeberg. Ja. Där var det på kyrkan. Ja. Där var sedan, du fortsätter där med bakom den. Där var en god handlare som jag trodde var viktig. Sen fram hit och ner. Vägen sen mot Svedala. Var han inte där? Svedala. Ja, mot Svedala. Där kom sedan ett hus som jag inte vet vad det var till här. Sedan kom kvarnägaren. Sedan kom skomakaren. Vi skulle ha skor också. Sedan kom det en snickare som också gjorde husinredningar här. Sedan kom det en tvätterska igen. Vi skulle hålla oss en här snygga i sidan. Men vi skulle gå bort. Ni vet vad det här med stärkfrågor och sånt. Det var viktigt. Det skulle klart. Sedan kom trädgårdsmästaren. Sedan kom Rygga. Där höll jag till. Det är ungefär
himmelsriket. Som sagt, det var... men som jag vill ta, även om sedan lantbruket var den huvudsakliga jobbet som man hade där. För det, man jobbade ju i stan, det finns rätt många människor. Många gubbarna körde till Kockums. Ögarna, det var på Nordiska armaturfabriken rätt många. Så fabriken som sedan flyttade från Malmö till Lomma här. Och flickorna och damerna som arbetade på Magmya eller Strumpan eller Eteri-fabriken. Så det är så att man var sysselsatt där i Malmö rätt mycket. Sen för att ta lite grann om årarna. Fredriksberg var ju det stora hela. Alltså det var liksom huvudsaken där. Ett mönster i jordbruket. Det som liksom alla människor har observerat på Fredriksberg. Det var inspektion. I dagligt tal kallas Spekke. Som var en jag ska inte säga en märklig man. Det var en stor stövlig kar. Han uppträdde alltid i ridande. Riket här. Överallt när han var ute och kommenterade så var han riket här. Så att alla människor observerade ju Spekke. Han heter inte så, hur var det? Va? Heter han inte Spekke? Nej, han heter Joel Andersson. Joel Andersson. Ingen människa visste ju Joel där, men man visste ju Spekke. Just då han sett att det liksom blev värre. Men han var en duktig lantbrukare och duktig företagsledare här. Det var en merit att liksom ha jobbat och trevligt där. För grabbarna skulle ju lantbruksskola. De försökte ju få anställning på Fredriksberg för att lättare kunna klara sin utbildning senare. Sen är det klart att visst hade Spekke lite konstiga idéer. Jag jobbade 4 år i Fredriksbergs trädgård som gränsade till lantbruket här. Jag vet vid ett tillfälle, jag såg Spekke på många tillfällen, ett tillfälle. Utanför vårt område där fanns en sån massagrav där betpassan låg som man skulle utföra i korna här. Och där höll man då på med att köra in och hade lastat fullt last. Och det gick inte, hästan åkte inte med det här. Då hörde vi att han använde ju fina ord här. Varheten, ni kan väl använda en piska. Ja, så fick de piska hästarna där. Det gick inte. Så en av oss som jobbade innanför gick in i Göteborg. Vad gör du, Spekke, jävel? Så tittade han. Och så kom det en fråga till och förbannade ut där. Så tittade han på dem. Är det någonting som han gör er? Så stod förbannade där. Eller vad säger förbannade? Nej, det skulle inte vara det. Var god meddelar honom då detta. Och den här, som hade varit bokstaken till det hela, han beundrade Spekke i alla fall. Tänk du, hur fint det var att bli utskydd av Spekke. Så fint som han var. Jag vet ingenting, men han var så fint där. Nåja, det var en sådan avgård. Han skötte ju lantbruket bra här. Och Fredriksberg var stor. De hade 6 paghästar som gick i följd när man liksom hanterade marken. Plöjde, harvade och såddes där. Jag vet, min far han berättade ibland att han blev rätt stolt någon gång. Tänk 6 par hästar och de liksom de sköttes av liksom i ordning hur man tjänsteställningen man hade. Och paren var stolt. Tänk du, någon gång så fick jag köra andra par. Det var rätt stort att köra andra par. Men faktiskt, det var 6 par hästar som man använde när man harvade eller flöjde och harvade. Sen hade man ju egen kubesättning, stort stall, kustallar, eget mejeri. Man gjorde mjölk och sedan som man körde runt och distribuerade ut i stan här.
och på området här. Men faktiskt det var stort och det var välskött. Ja, min mor berättade också för att statarfruarna skulle ju mjölka på morgonen och på middagen här. Men utöver det så skulle man hjälpa till på lantbruket. Och Fredrikberg odlade betfrö. Och betfrö, man på hösten, eller ja, man såg den sent på året där, sockerbetor. Så det blev bara små betor här. Så man då förvarade över vintern här och planterade ut på våren här. Och det var en statarfruarna också som hjälpte till det. De sa att de satte sticklingar. Men det stickningar, det var de betorna man planterade som sedan gick upp och satte frö. Men det tillhör också starta jobbet där, att man skulle hjälpa till med det. Hade hustrorna någon lön eller någonting där? De hade lön. Det hade de? Ja. Viss del hade den manliga i form av spannmål. Men sedan var det bara, det skulle ha varit på ett visst antal timmar här. Men sedan med tankarna, mjölkerskarna, de hade lön. Men jag kan inte skapa helt säker på hur mycket. Men de fick en del i form av spannmål. Så in i hans? Ja, av spannmål som man sedan kunde måla och baka bröd av. När jag pratade om gårdar innan jag kom ut, jag sa att det var många gårdar. De var ju i de flesta fall familjejordbruk som ägdes av familjen här. Det som var väldigt konstigt är att väldigt många, eller jävligt väldigt många, nu tar jag till det, men flera drivs av syskonpar och syskontrio. Jag sa att jag vet inte om jobbet var så mycket så de hann inte ut där med kärlekliv och skaffade sig någon partner. Det var så många som drev, så jag sa. Det sköntes väldigt väl. De allra flesta gårdarna hade gått på tyg hur man dels skötte sina odlingar, men även hur man skötte sina anställda här. Ett enda undantag fanns. En som var lite för storvulen och levde. Det är klart att de flesta av de här småbönorna och bönorna, de levde gott naturligtvis. För att jobba man på, så får man lov att leva. Har man råd att leva gott också här. Men en levde lite överdåligt och spelade konkurs, så det var ju väldigt ovanligt och ovanligt på den tiden. Men han fick lämna gården och sedan så gick det liksom, inte säkert, men tal om honom där att han fick lämna gården därför att han var för överdålig i sitt levnadssätt här. Och så tittade han ner på de anställda. Han hade sagt vid något tillfälle för att han hade byggt ett status där. Att de har det så bra nu, statarna, så de har ju gardiner på fönstret. Ja, det tyckte han att det var lite för mycket. Jag vet att min far, han brukar berätta, men det var hans egna gardiner som försvann först. Men som sagt, den gården försvann, så vi var där och fick andra ägare, och det är väldigt bra. Jag skulle sagt redan på början att det här med kronologi, det är ett främmande begrepp för mig. Så att där jag när jag pratar så är det möjligt att jag hoppar fram och tillbaka. Men det får ni ursäkta. Nu är jag tillbaka på Fredriksberg. Som var en välskött då här. De hade också en mycket välskött park. Det var inte för att vi trevligt jobbar och skötte den och hade en religion här. Men där var mycket fina bokträd här. Och där var en hängbok som betraktades då vid det tillfället som Skandinaviens största. Jag läste häromdagen en bok, Träd i Malmö, som ABF Malmö har gett ut. Där är den boken nämnd, men inte som Skandinaviens största därför att den drabbades av stormskada. Så rätt mycket av den försvann här.
Men en text var ändå, när boken skrevs för 70 år sedan, ändå yta på 900 kvadratmeter. Så där var ju en löpsal där. Det var ett fint rör där. När jag ändå är ute och vandrar här, trädgårdsboken, den behandlar, nämner även andra träd i Oxiv, stora pilar som finns. Där finns en hål går mellan Stensökers gård och granngården här, som är ett exempel på de stora pilarna här. Och där finns också en bild av en pil som inte är stora pil, men som är väldigt hög där, vid det så kallade Körningssålet i Tora. Där är så borta det nämnde den här bilden här. Något som kan nämnas också, jag sa att alla de här gårdarna, de försöker sköta sig själv bara inför sig här. Men en sak hade de gemensamt, det var inte ett tröskbolag. De stora gårdarna hade tröskat av sig själv. Men de små gårdarna de hade ett bolag som ägde en tröska. Och det var ju liksom fint när den körde runt sig på höftarna och tröskat säden här. Bönderna skulle ha huggit sin säd, tagit hem den på gården, lagt det i fina högar där och sen då emellan där så att trösksättet kunde komma emellan här. Där kom ju maskinisten till lokomobil och sen var det en trösk, själva tröskan här och så var det halmpressen som kom där och stationerat på gården efter gården här. Jag körde direkt med lokomobil och hela grejen där, det drivs ju med remmar här. Så det var ett rätt så noggrant arbete att ställa tröskan och ställa stackarna så det kom nära så man kunde tröska det där. Men sagt, det gick runt där. Skvallrade lite och så här. De som jobbade, en del följde med trösksättet runt om till alla bönorna här. Och de visste ju så väl också ibland att de skulle ta sig med kost också. Det visste ju för väl också vad de skulle få. Ja, så ska vi dit där. Ja, då blir vi kålsoppa. Ska vi dit där? Nej, då kan vi lämna med tömpor. Vi vet inte vad det blir likadant varje år. Men faktiskt, det är nu sköttet bra. Jag har jobbat på det här tröskstället en dag. Därför att det var ju matan som flög upp där. Och så stod man en dag där. Så att kom ut där. Och så kom halmen bak där. Den halmen kom på ett band. Och så skulle den vinnas ihop av bagarna här. Och det gjorde med handkraft där. Och den som satt där och gjorde det var vingebogen. En grabb som satt där och stack ner och ner och stack upp och så knöt. Och det var sen när nästan var det. Det jobbet hade jag en dag. Min bror han skötade men han var fullt med att jag fick det. Jag vet att egentligen var det väldigt märkligt att det var så pass nära att man kunde komma illa till här. Men man hade en påste det. Han följde också med tröskligt runt hela den dryga månad som det var. Hur gammal var du då? Jag var väl 11. Ja, så det fick man höra det. Egentligen det här tröskligt, det ägdes egentligen till huvuddel av en man, Nils Petter Sjöld, som var bonde med mera i Tora här. Det var han som skötte tröskhetet där, men bönderna hade andelen i det också. Något som var väldigt mycket också, som kan nämnas här, det är ju sockerbetsodlingen. Man odlade sockerbetor på många av gårdarna här. Och där, ja, man såg det, bönderna såg det där. Och när det hade kommit upp så skulle betorna gallras. Det var ju sommarjobb för fruarna. De gallrade sockerbetor.
men även bågarna på Husmar. Jag vet ju så väl att skolan där, det var examen 15 och 6 juli här. Men jag tror att sen den 6 eller 7 juli, jag tror det är man sockerbetarna och jag var sockerbetare. Det liksom hör till här. Och liksom på hösten där skulle tas upp, så var det också fruarna som skötte upptagning av sockerbetor. Nu räckte ju inte till arbetskraften till, för det var många sockerbetor som blev många anställda som behövde det. Så utöver att hemmafruarna här, gamla sockerbetor, så kom det från Färd till Enbygd också. Det vi kallar för Bedegöringar. Men liksom där, de skötte sitt arbete på honom, för de stod också här, annars hade de inte försökt komma tillbaka. Det var ju bra folk, men tanterna fick mycket reumatism, det kan jag lova dig. Jag vet. Där han frågade mig innan och saker, då kan du koppla i det här nu då. Det var rätt jobbigt, det här med sockerbetsskeden här. Där tanterna då och gallrade betor och sedan på hösten så var man tog upp betorna här. Och så skulle man ha sina unga med oss ju här. Då min mor som hade fetfritt slått här, hon kunde komma överens med arrendatorn på Stemsöker. Att om man kunde göra någonting för att förlätta för de här tanterna här. De gick in med en framställan till kommunen här. Så kommunen köpte en barack som placerades här. Har vi bild? Det var egentligen början 3% fortsatte det och blev barndaghem. Men det var också i kommunens största barndaghem. Men så det var ursprungligt va? Att man behövde hjälp att klara barnen där man bor. Har du Ida med fingrar med i att det kom en liknande grej i Käglingen? Det ska jag inte skylla mig åt. Men kom ner 72 år, då fanns det sådana lite lukar. Ja, det är möjligt att jag skulle säga, men jag minns inte sträckning. Och mitt minnen är inte att göra det. Men det är ju den som blir där till tjejer. Nej, men det var början till barnen. Vilket år talar vi om här? Ja, det är en tjejtal. Jag är 60. Nej, det är inte det.
Cirka mitten av 1960-talet. Sen kom ju församlingsskolan. Vita skolan revs. Här uppe ligger församlingsskolan idag. Bilden är från 1935. Men inte så där alldeles som när den byggdes. Vi har en bild till från andra hållet av Gula skolan. Där det finns bättre. Där blir hemma. Där. Här kommer vägen ifrån Malmö. Var ligger den någonstans? Där ligger Gula skolan. Och den gamla bygårdsvägen ifrån Byare. Ja. Och vad är det som ligger till vänster? Det är Köksskolan. Det är Köksskolan. Det är villor. Nej. Det är Röda skolan. Det är Röda skolan. Nej, det är den var där bilden måste vara Vi försökte ordna en tomtpark så att det kunde bygga. Vi hade en kort bit på det som heter Oxytorpvägen där, som vi sålde tomt och byggde på. Men vi behövde mer. Då gjorde Bert och jag ett försök att inhandla det. Men det är mer modernt det där. Inhandlade en gård här och det var den Oxytorpvägen här. Vi försökte att köpa den här, diskuterade och var väl lite, inte helt överens därför att den skilde lite grann i summan som vi ville och kunde betala här. Men vi fick bakslag av våra äldre kollegor i fullmäktige. De frågade, ni ska inte hitta på sådana domheter, för det var Gustav Kålsson och Oskar Kristoffersson som dirigerade på samhället här. Så det blev inte köpt där. Men sedan blev den marken såld. Liksom många andra fastigheter är sålda till Malmö kommun.
det var något beslut från regeringen eller riksdagen här som gjorde väldigt förmånliga skatteregler om man sålde. Därför nästan panik sålde de flesta bönder som hade mark som kunde bli användbar som dumpas här. Och det var den marken som tillsom den tillhör en gång här. Kvistagården med dammarna. Nej. Det var där vi köpte jord. Nej. Men när man kommunen köpte pengarna på Malmö. Men det var inte så. Nu hoppas det blir hon som jag kom där vi var in. Det här med bete och betransport. Som jag sa att det var rätt jobbigt att ta upp beten här. Vi fick ju gräva upp betorna med en liten betsäck där borta. Lägga de rader här och sen så nackar man dem och tar dem sjukvärdiga. Och sen skulle de transporteras till det sockerbruket där. Och den transporten nu skedde med vanliga trävagnar med trähjul och järnskodda trähjul här. Det betyder ju att vägarna närmast Oxie, de var närmast ofarbara i oktober och november här. Därför att det, även om det heter att man ska rensa hjulen när man är på vägar, så var det mycket kvar här. Som gick upp på vägen här. Så det var närmast en välling på vägarna där. Lärpassationen var här. Vilket var närmsta sockerbruk som man gick? Svedal. Men man körde vägarna till Oxie-station. Och där vägdes det in i en råd där. Man körde in med vagnen där och vägde. Och tillbaka vägen man tog man tomvagnen där. Och då blev man då krediterad för ett visst antal kilometer. Det var väldigt jobbigt för drängarna att köra vägor och slänga upp dem från den här vagnen och i järnvaktvagnen här. Då gjorde man ett försök att rationalisera. Man monterade en hiss som skulle hissa upp vägen här. Så bönorna kunde lättare slänga ner, det är lättare att slänga vägen ner än upp här. Hiss där. Och sedan så gick den upp. Och en tippa i järnvagnen här. Men det var tyvärr rätt sent. Så att den användes inte många år. Och sedan kom det till att man fick bättre fordon. Det var billigare att transportera vetorna direkt till sockerbruket. Men sagt, det var en rätt stor historia. Sockerbetstransporten här. Jag vet att den vägen den var ju så ofarbar, så att vi hade ju ett dansställe också i Oxie. Ett dansställe. Där fanns en stickerifabrik Henriksson som också stod här. Som slutade. Därför att det var inte lönt att tillverka på en sån liten fabrik. Vi hade köpt och klarat konkurrensen här. Slutade industrin där. Det inköptes. Och där gjordes en föreningslokal som kallades Idrottshemmet. Där är som Oxie GGM hade brottningsträning bland annat här. Och sedan den lokalen användes för diverse ändamål, bland annat dans på lördagskväll. Och då när det var så här skiter på vägen på oktober och november. Ja. Komma med sina rena flygboxar och skor till Idrottshemmet. Ja, det gick ju inte. De som kom från andra hållet, de kom lite lättare dit. Men när de som kom från Oxie, ja, de kunde inte komma dit. Ja, vad skulle man göra? Ja, då ringde man Klärs. Vi blev Klärs. Jo, det var tre trafikbilägare i Tua. Nils Martin Nilsson var då bekännande, men alla människor, ingen människa kände Nils Martin, men alla människor kände Klärs. Jo, då ringde man Klärs. Jo då, du hade fullsats till Idrottshemmet. Ja, det är klart. Ja, jo, det kan jag göra. Ja, så
verksamhet i och sen betala så en kvart. Vad ska vi betala? Ja, vi tar en tvåskyldig. Det var inte tack så här. Men faktiskt i Savekan, han var duktig här. Det var han som skötte våra transporter. Bland annat så liknade de här damerna som skulle ha barn. Det var i Lund man skulle till, men inte där. Vi fick inte ägna till Malmö. Därför att Oxy tillhörde ju landstinget. Landstinget var förutsatt till Lund här. Jag har tagit som exempel ibland här att även Bunkerby kommun hade ju en Lund som sitter där för att säga. Man fick köra förbi, de som bodde på Sveg och Tom, som bodde precis utanför Malmö stans här. Ja, de fick köra förbi sjukhus och köra till Lund här. Så att man fick inte längre och förbi på Malmö stans här. Men faktiskt, det där var en klass igen. Han skötte många transporter till Lund. Det är ett av andra trafikstransporter som en trafikare ska göra här. Han var även bilskolan. Frågan om de skulle ta körkort. Jo, de gick och lärde oss klart innan de kunde köra upp. Det var Nilsson i Tura. Nilsson i Tura. Jag kunde ju namnet därför att jag var på den tiden hade jag hand om bokföring, men mantalslängden här och kolla att den stämde där. Så därför kan du missa namn som man skulle kunna annars. När det är avklarat då, vissa saker här, vi kom in på handlarna. Nu kom in på handlarna som var rätt många. Vi bodde inte rätt så många människor i Oxer. Men tänk, vi var rätt välförsedda med butiker. Vid stationen fanns två lanthandlar. Lanthandlar som klarade, de tog hand om bönor och säd. Och sen man transporterade vidare det som inte såldes direkt ut till husar igen här. Herr Anders eller Albin som vi sa sedan här, på ena sidan där röken, på andra sidan Hans Olsson. De två konkurrerade därför att Albin var ju mer välförsedda med trädbarn och sådant också. Därför kunde man brukar säga ibland här att det var så välförsedd. Man kunde köpa bräder och sånt om man kunde sticka i en bygd. Man kunde också begära att köpa en sån här tuberfågel till fjorna här. Köpa en gripa till hästen. Och samtidigt få ett halvt något häck till gäst. Och vetebröd man skulle baka. Det ska Ola till. Och det hade vi senare också. Ola och Stig måste sedan sälja butiken där. Därför att konkurrensen var för stor. Men innan dess hade de konkurrerat ut Olssons vattensidan i järnvägen här. Som hade en som hette Otto Gardegård som var ägare till dem där. De konkurrerade med Gardegård kunde inte konkurrera med Albus. Albus var helt välförsedda med varor och skötte affären på ett mycket fint sätt. De blev som sagt de lyckades sedan sälja på grund av ekonomiskäl för det går inte att klara med all den konkurrens som finns av de stora marknaderna i grannbyarna här. Men faktiskt Gardegård försvann innan här. Och sålde det där som sten i Kristina idag. Den nuvarande blomsterskolan, vilken lanthandel var det? Det var Albin. En blomsterskola, en av de främre i landet här. Det är väl egentligen en bara som har varit utslaget till blomsterskolan. Det är blomsterskolan i Norrköping som är av samma klass. De slår till något av det som de gör till det. Men faktiskt det var sedan affärer i övrigt här. Som jag sa, vi var väldigt förtjänade. De var bland två hade livsmedel också. Men som gjorde det här, där var det Georg Olsson här borta på kyrkan där. Som var den stora på livsmedel. Jag är tillbaka på den gamla bilden. Du, får du stanna på den bilden ett tag till? Gustav Paulsson har berättat om att när Malmö gick in och ville inkorporera första i början
i Oxie. Då ville man ha stationssamhället. Kyrkeby var inte särskilt intressant. Här fanns det lite industri och lite pengar att hämta. Har du varit med om det också? Gustav var rätt förvaskad på det. På min ministerie som jag skulle sluta med. Du kan dricka lite skolkompletterande siffror som jag plockar fram ur min fars Guds gala. Där finns en bok där det är Oxie inlagd. Där finns, som ni kan titta på, den är sedan 1944. I den boken där står att 1944 så fanns det 105 gästar i Oxie. Det fanns 600 kor, 35 grisar. Fredriksbergs borg som Ingvar sa, det låg på 600 tunnlar, det hade taxeringsvärde på 660 000. Och nästa gård i storlek, det är Oxie gård. Sen är det i stort sett lika stora, de ligger på knappt 200 tunnland, två stycken. Och det som står på stängsel och som är sen antagligen kommer till, jag tar det före dig. Det är att där står angivet att den är traktorreden, 1944. Det är den enda kommentaren när det gäller traktorer i gång och gårdarna. Sannolikt förutom Fredriksberg, för där var det traktorer innan. Då kan du fortsätta nu när du vidare lite grann. Koppla på min stängsel på fronten. Ja, stängsel på gård. Det var också känt för att vara ett mycket välskötande folk. Det som oss, det var inte märket, men man pratar om det här att Nils Jönsson som lägger stängsel på fronten på 30-talet där, hans företrädare, Jöns Nilsson, var mycket noga med att drängarna skulle inte bara sitta på drängstugan på kvällarna och berätta historier för varandra. De kunde läsa också. Han var rätt noga med att han försökte dem med läsbar litteratur. Det skulle vara väldigt fint gjort av Nilsson där. Som sagt, eller hans son, Övertrofén, under namnet Nils Jönsson, var stensad i skär. Han dog rätt i det där. Han mötte en järnvägsman, ett järnvägsryck, ute på vägen åt där och försvann här. Men sagt, gården var välskött där. Den har noterats också att den gården har vunnit två gånger. 1928 vet jag att den brann här. Sen har jag också låtit mig berätta, 1938 branden en lördagskväll här, för jag vet att ungdomarna berättade att när de gick från Törnegod så såg de att det brann på stensäkrar. Jag var inte med. Jag har inte varit i Törnegod. Jag har varit bott på annat håll ett år. Från den 31 mars 1938 till den 30 mars 1939 bodde inte jag i Oxie. Då bodde jag på Orup sanatorium. Jag levde där ett år på lugnt och där. Så att jag var inte med och såg brannan. Men det var mycket. Det var också mycket annat som man inte var med. Var det det man kallade för sockerbox? Sockerbox. Det är den som ligger där som gick om. Ja, jag vet att det är en rapsökong idag. Jag har fan min kasta. Det är det vi går på. Det är det vi går på. Det är det vi går på. Det är det och Stensson går ut till höger. Stensson går ut till där. Stiger Stensson. Till vårt spring.
det var ju Ulla Holm. Det var det samma som är med. Vi har inte kört några dagar. Men jag känns far så till att det från Gullaholm blev en väg rakt ner till stationssamhället. Vilket markerar skillnaden mellan det gamla kyrkbytänkandet och att järnvägen har fått ny betydelse. Den vägen är spikrakad. Ja, det jag vet inte vilken skyldig eller medverkan till det. Det kan vara. Ja, intresset fokuserades på stationssamhället. Apropå det och den kartan, titta på de där järntransportjärnvägarna som går ut i Käklinge naturområde och här ner till Berge. Det är det här med tegelbruken och grustäkterna och allt det här. 1915 är det. Man kan ju säga att Slängsöker är den gården som är byggt där det blir klokhuset. Då står det vilken gård det är. Det byggs så mycket där ute nu. Ska jag hoppa till handlarna igen? Ja! Jag har befattat helt på sedan med butiken. Jag har gjort det. Det var den stora butiken på Riksbyn. Ja, och så hade då de två lanthandlarna på situationen här. Men sen hade vi tura, inte mindre än tre butiker här. Det var en kooperativ, alltså Konsum. Och där var caféet. Bengtsons café. Och så var det Olins som hade ett program där. Men faktiskt med den relativt lilla befolkningen hade vi så många olika inköpsställen här. Och det, man hoppar ju, hur klarar de sig? Ja. Man tycker nu att nej, butiken är för lite, vi tål inte mer löner, de butiker som finns i det här. Men alla de tål ju faktiskt inte. Men faktiskt, det är, jag vill säga, liksom en hälsosak till mormor. Mormor svor på Kalle att han gick och svor så mycket. Hon blev lätt att slöja på det viset. Om vi hade gjort så när jag var liten så hade jag fått barn. Alltså så kallade jag det. Det var nog fan, men min skön andra tid och nu. Andra tid och även. Jag har siffror 1944 så står det att det är 741 invånare i Oxie. När den boflyttningen finns. 741. Vilket år var det? 1943. Och när vi kom hit 1965 så var det ungefär 900. Så vi tyckte det var ett internet samhälle att komma in. Ola Marknad, en man som gick runt här, som alltid behövde lite dricka. Han behövde alltid lite dricka, men det skulle inte vara för svårt. Men en fin man. Han gjorde ingen förträff om honom på människa. Alltså, fick han lite mat och sen gärna lite dricka. Om det inte fanns annat så
så säger man till mig lite grann halvsprit. Så pass begivet var han. Sen hur man liksom bodde, det vet man inte. Men man vet lite grann att på vintrarna så sov man gärna på ungarna på tegelbruket. För där var ju varmt och gott där. Ja, då åkte vi inte. Det var inga färdigheter, det var det. De butikerna med dagens livsmedelsstärka så hade ju inte gått. Tänk när man kom upp i handlaren där, jag får ett färdigt 75. Jag gick han ut där och tog bak färdigt 75. Ja, jag ska ha en färdig och mjölk och så är det gifta. Hur ofta hann man att tvätta händerna? Men vill det inte ju för detta? Vi klarade det så att det var det. Ingen typ av brist på regeringen. Kanske tack vare att det var brist på regeringen. Handlare. Det är klart att sen så förekom ju ambulerande handlare och slaktare. Så hade hon sålde köttet. Och bagaren, så han bodde inte ihop, han bodde en grannjobb som tjejde här. Så hade hon sålde bara det här. Hade Fred varit från Malmö. Hon tar runt och sålde på det. Han slaktar Fritz i Svenola som tar runt och sålde kött på sig. Konkurrerade med också slaktarna. Det är ungdomar. Sen hade vi, jag kan inte säga, en man som gick runt och sålde en textilier. En jude. Vi sa att det var juden grupp. Han kom ofta på söndag förmiddagen hem till mor. Jag hade en säckvax och den åkte jag plocka upp på bordet. I olika slags underkläder. Stormtorn, kassonkorn, allt sånt där. Ja, vad har sålder? Han gick under. Skulle man gärna pruta lite med honom också. Men just det här, att han levde på det här. Och gav från vagnen till Oxie och källan i stan. Och det gav tillbaka igen. Men det är bara en, liksom. Jo, det kommer gå, det får vi sätta in. Komma in och se. För det är klart, det blir ju andra på en del. Så kan man kalla sig här. Ja, nu hoppar vi över till Gröps. Jag sa att man lägger mycket på lantbruk här. Sen började med att sälja gröps. När i början på 30-talet, när byggnationen tog fart i Malmö, så var jag grössektionen. Jag minns åklaren Karl-F. Jönsson, som inköpte pamps, 300 meter pamps i backen. För den fantastiska summan av 48 000 kronor. 48 000 kronor. Och så började han att ta grus där och köpte till Malmö. Det var det första stora grusdagen. Men sen kom det andra grusdagen också. Där som idrottsplatsen med Kungshögskolan ligger. Hela biten där. Det är grus som man får transportera på i stan till byggen där. Det var på Sockerbruksgården i fjol här. Det är stensöker till grus. Det är det som vi kallar Granbacken ut i vacken. Även på Havna tog man grus och sålde. Vi hade Per Larsson inne i byn som tog grus och sålde här. Det var en väldigt stor industri. Sedan så kom man på att man kunde kanske tillverka murbruk också. Och det gjorde man. Men det var de största fabrikerna i Käglinge, Hinton som bodde här. Men även i Oxie. Kom då Berlins nollbrukskapet till och Gunnen
Sarasons jobb där. Och sen du stegsäcker. Skulle också göra en bönderfabrik här. Man kunde inte konkurrera med dem i Käklinge. Därför att de var skickliga. Och sedan en stegsäcker folkfält och mummarna klagade på. Därför att det var inte riktigt bra om mummarna. Det var för fett där. Därför att deras grus var mer lerhantig än som var lämpligt för att göra mummarna. Men så sagt det. Sen skulle då Daniel Björnsson som då schackade ut hela den backen där. Han hade också tänkt att göra möbelfabrik. Där byggdes tre stora bassänger där man skulle steka kalk. Man borrade för att få vatten till och kunde vatten. Men det blev inte av här. Det var han tjänade, eller han, inte han, de tjänade mer på att sälja. Till den här utan